Hälleflunda. Det brukar jag åka upp till Nordnorge, norr om Tromsö och fiska. Har inte lyckats få någon stor rackare, men mina kompisar har gjort det. Jag har fått en liten kveite, som de kallar det i Norge när de inte blir så stora. Men i alla fall, jag tycker om att äta hälleflunda också. Och det jag tänkte göra nu, det är en gammal klassisk svensk variant. Kanske inte på hälleflunda, men på fisk. Att man kokar in fisken. Och det vi ska göra då är att göra en lag med massa smaker av fänkål, citron och örter. Där fisken får ligga och mugga och ha det bra och komma upp i ungefär 44-45 grader. Till det ska vi göra en potatismos med skaldjur givetvis när vi är på västkusten. Och lite ört och annat. Och sen så blir det en varm brynt smörvinägrett. Så jag har satt på potatisen. För annars står här och bara tittar på en potatiskastrull som kokar in. Så jäkla upphetsande. Utan den ska vi bara skala och passera och göra en god puré. Och vi ska dra igång den här inkokningslagen. Och då behöver vi vatten. Vi ska ha i lite grönsaker. Och då tar jag lite blekselleri här. Två stångar. Eller stänger heter det då. Lite fänkål. Kör vi det. Vi ska ha i lite morot. Och de här bitarna behöver inte vara vackra nu, utan det är bara att de blir lite finfördelade. För de ska ändå silas bort sen. Jag har lite vanlig gul lök också. Och sen så ska jag dra på här på full mucka på plattan så att det börjar koka. Jag lägger i torkad fänkål, ungefär en hel matsked, lite mer kanske. Och jag lägger i även 4 lagerblad. Och så tar vi citron och det ska jag bara raspa eller riva ner det gula på skalet. Och sen så ska jag även ha i saften från en citron. Den här inkokningslagen ska vara lite syrlig, lite salt och lite söt. Så jag tar i lite vanligt rödsocker, ungefär en matsked. Och sen ska jag i lite av det svenskaste svenska, ättika. Och där börjar jag med att ta i 2 matskedar. Lite dill. Ungefär en halv knippa. Och så det viktigaste av allt också då, saltet givetvis. Ungefär en matsked börjar jag med. Nu ska det här koka upp och sen när det har kokat upp så får stå och koka lite så vi får ur smakerna. Sen silar vi den på hälleflundan. Till den här inkokta fisken och potatispurén med skaldjur så skulle vi ha en vinägrett eller en varm dressing på brynt smörgrönsaker. Så jag börjar med 2 små schalottenlökar som jag tärnar fint. Ta en stång blekselleri. Också tärna fint. Vi tar en liten bit fänkål. Även den tärna fint. Sen ska vi ha lite tomatkött också. Vi tar från 2 tomater tror jag räcker. Så får vi spara på en. Skär bara klyftor. Skär ur själva kärnhuset. Men vi lägger det kan vara samma tallrik, men vi försöker hålla isär det så vi kan ta de hårda bitarna först. Lite vitlök vill jag ha också. Vi tar 2 små klyftor och så skivar vi dem tunt. Perfekt, nu börjar det koka inkokningslagen så ska vi smaka av den så det blir en riktigt bra drag i den. Nu är den här lagen söt, salt och syrlig. Och det ska vara en balans mellan den där och det är lite smak och tycke. De smaker som ska kännas det är citronen och det är fänkålen. Och det gör de faktiskt nu. Så ska jag bara hitta någon bra bläck jag kan lägga hälleflundan i så ska vi slå på den här lagen så får den bara stå och dra sig färdig. Man får ta lite vad man har. Jag hittar inget bläck så att jag gör så att jag silar buljongen. Och sen så kör vi fisken i kastrullen sen. Det doftar fantastiskt gott av fänkål, citron och ja, grönsaker. Lagen står och har det gott. Vi har skalat skaldjuren, fisken är skuren, grönsakerna i vinägretten är på gång. Då är det faktiskt bara en sak kvar, det är att vi ska göra den goda potatispurén. Så vi skalar potatisen. Att jag har kokat dem i skalet är för att jag vill ha mycket stärkelse kvar i dem.
Så att vi drar bort skalet så gott det går. Sådär, sista potatisen. Vi tar och kastar skalet. Vi tillsätter lite olivolja. Ungefär en matsked. Vi ska ha lite dijonsenap, alltså osötad fransk senap. Vi tar lite salt. Och vi tar lite vitpeppar. Och vi tar i en klick smör. Ungefär en matsked. Eller en halv matsked. Ska jag bara fixa lite elvisp. Så mosar jag sönder potatisen lite först. Och sen så vispar vi sakta och fint. Vi ska ta i lite filmjölk här för att få lite mjölksyra. Så jag tar i två matskedar. Sådär. Och när det är finfördelat nu så tar vi och jobbar med en sked istället. Vi får ta lite senap till. En halv matsked till. En liten skvätt grädde. Ungefär 3 matskedar. Och så ska vi ha lite mer olivolja också. Vi tar i 2 rejäla matskedar med filmjölk till. Nu börjar det bli den här goda, krämiga konsistensen som jag vill ha på potatisen. Nu ska vi bara ge lite värme tillbaka till den här, så jag sätter den på väldigt svag värme medan vi slår varma lagen på fisken. Lite olivolja i botten på det här bläcket, eller som i mitt fall kastrullen som jag ska ha hälleflundan i. Kastrullen är kall. Jag tar upp hälleflundan och så lägger den i botten på kastrullen. Olivoljan har jag där bara för att inte den ska fastna i botten när jag slår på den varma lagen. Jag tar lagen som vi kokade tidigare. Och så slår vi på så att det precis täcker fisken. Och nu så är fisken upp i 43-44 grader. Försiktigt, försiktigt. Och när den är färdig så lyfter vi den och då ska allt annat vara klart. Så den får stå och gotta så här nu. Dill ska vi också ha med i vår potatispuré. Så jag plockar lite av de här fina bladen. Ta bort de grövre skälkarna. Där. Räkorna, samma sak. Tar vi dem och så skär vi dem lite grovt. Ungefär 5-6 räkor var. Lite krabbkött som jag hade kvar. Skär jag också ner grovt. Och sen så tar vi och räknar en havskräftstjärt per person. Skär ner bitar också. Allt det där stoppar vi ner i potatiskrämen. Och så blandar vi i det. Det blir gott. Nu ska vi göra vinägretten och då behöver vi en kastrull. I den kastrullen så lägger vi i 2 matskedar smör. Vi tar lite vitpeppar. Och vi tar lite flingsalt. Under tiden som smöret bryner och får lite färg så kan vi skära ner gräslöken. När smöret börjar få lite brun färg så tar vi och tillsätter en matsked olivolja. Och sen lägger vi i de hårda grönsakerna, alltså fänkålen, löken och vitlöken. Tillsammans med blekcellerin också. Då tar jag lite olivolja till. Jag häller på lite vitvinsvinäger. Ungefär mängderna fett vinäger som till vinägrett. En matsked. Och så det sista så tar vi tomaterna och gräslöken. Så har vi gjort en vinägrett med lite brynt smör, grönsaker, vinäger och lite olivolja. Då är det dags att lägga upp, tror jag. Då börjar jag med en rejäl klick av den här härliga skaldjurspotatisen.
En förhoppningsvis perfekt pocherad hälleflunda. Eller inkokt som man kallar den idag. Och sen så tar vi den här härliga grönsaksvinägretten och slår på. Och sen som alltid en liten härlig god ört. Så har vi gjort en klassiker på nytt vis. En inkokt hälleflunda med smak av citron och fänkål. Det här goda potatismoset med, eller purén med senap och de här goda skaldjuren och dill. Och sen en vinägrett på brynt smör och grönsaker. En fantastiskt fräsch och god rätt som man kan göra på lite kokta skaldjur som har blivit över. En god bit fisk, det behöver inte vara hälleflunda man kokar in. Så har du en härlig fräsch somrig rätt.